som en Peter Bo. Massa migbett och jävla massa midnattssol. Tänk om jag om 10 år predikar livet så, eller på något annat sätt blivit en idiot. Svårt att sia in i framtiden, så vi lånar tid och fira för samtiden. Som antyder på att vi är barnen nu, och jag vill ha spänning. Vill hellre se en naken än i en balklänning. Hög på livet genomlider ingen avtänning. Men överdriver om jag påstår mig jag en planläggning. Jag lovar ingenting annat än att efter jag sprungit ut från skolan aldrig mer kommer springa in. Ingen mer försening till någon föreläsning.